Hej på er och välkomna till ett skönt 15 minuters pass som passar perfekt att inleda dagen med, men funkar såklart att yoga när som helst på dagen. Hoppas att ni mår bra, och om ni som jag känner er lite stela i kroppen, hoppas jag att ni känner er bättre i kroppen efter det här passet. Jag tycker vi kör igång. Vi börjar med att lägga händerna på knäna om ni vill sitta så här, men det går jättebra att sitta på knäna också. Så här. Sitt precis så som det passar dig bäst. Lägg händerna på knäna, blunda och ta ett djupt andetag in genom näsan. Och pusta ut genom munnen. En gång till, andas in. Andas ut och slappna av i axlarna. Härligt. Vi kommer börja med att sträcka ut kroppen. Det är egentligen det vi kommer göra under hela det här passet. Förbereda kroppen på dagen som kommer. Och vi börjar med att sträcka ut i nacken. Så luta höger öra ner mot höger axel. Om du vill, placera höger hand på höger huvud och vänster hand i mattan för att fördjupa stretchen lite grann. Men var försiktig såklart. Och andas här. Försök att slappna av lite mer i nacken på varje utandning. Och andra sidan, höger hand i mattan. Släpp ner vänster öra mot vänster axel. Och om du vill, använd dig av handen för att sträcka ut lite till i nacken. Dags att sträcka ut i sidorna. Så höger hand i mattan, vänster hand upp och sträck ut i sidan. Gud, jag behöver verkligen det här idag. Känner mig riktigt stel i kroppen. Använd inandningen för att förlänga upp ryggen. Använd utandningen för att fördjupa i stretchen. Och andra sidan. Höger hand går upp. Förläng. Andas ut, fördjupa. Händerna tillbaka på knäna, oavsett om du sitter så här eller på det andra sättet. Så andas in och svanka i ryggen för bröstet framåt. Andas ut, runda ryggen bak, sträck armarna och tryck bak i ryggen så att det verkligen sträcker ut i ryggen. Andas in och fram. Andas ut och bak. Nu kommer vi göra samma sak fast vi kommer runda. Så vi andas in när vi rundar fram. Andas ut när vi sträcker ut ryggen bak. Andas in och runda fram. Andas ut och bak. Andas in fram. Svanka i ryggen, bröstet fram. Andas ut och runda ryggen bak, sträck på armarna och sträck ut. En gång till. Andas in. Och andas ut bak. Okej, skönt. Känner mig lite mer uppvärmd nu i alla fall. Nu är det dags för bordet. Så ställ er på alla fyra. Höfterna över knäna, axlarna över handlederna. Dags för cat and cow. Andas in, svanka upp på samma sätt som när vi satt ner. Andas ut, runda ryggen. Hakan upp mot bröstet. Tryck ifrån i händerna. Andas in och upp. Andas ut och runda. Tryck i hela handen i mattan och för hakan mot bröstet. Andas in upp. Andas ut och runda. Och tillbaka till neutral. Härifrån, sträck ut höger ben till sidan. Placera ner hälen i mattan. För inte höfterna för långt utåt, utan försök ha kvar vänster rumpa, höft över vänster knä.
härifrån. Pressa ner hela högerhanden i mattan. Glöm inte att spreta på fingrarna och tryck ner alla hörnen av handen i mattan. Vänster hand går upp i en twist, andas in. Andas ut, ner under, för ner vänster axel i mattan. Om du vill här, greppa höger tå. Eller bara ha handen på mattan om det känns bekvämt. Lägg ner sidan, vänster sida av huvudet på mattan. Andas här. Tryck i höger hand i mattan. Dra upp vänster hand. Placera höger ben på utsidan av vänster fot. Och ha kvar höften ner mot mattan. Så att du sträcker ut i sidan. Och sträcker ut lite till genom att titta bak på höger foten. Pressa ner höger höft mot mattan för att sträcka ut i sidan. Placera höger hand eller höger fot uppe på utsidan av höger hand. Okej. Placera vänster fot i stadigt i mattan. Andas in, kom upp på fingertopparna. Öppna upp bröstet fram. Pressa ner här i höfterna. Öppna upp i bröstet, öppna upp i höfterna. Andas några andetag här. På varje utandning försök att komma lite djupare ner i positionen. Och härifrån placera ner hela vänster handen i mattan. Tryck i tårna i mattan och för upp knät. Höger hand går upp mot taket, andas in, twista överkroppen. Andas ut, fördjupa twisten. Okej, shit, vad skönt. Ett till andetag här. Och handen ner i mattan, kliv tillbaka med höger fot mot vänster fot. Placera händerna rätt och ta din första hund för dagen. Gå ut genom att trampa ner en häl i taget ner i mattan. Värm upp benen. Kanske vill du stanna med benen och bara skaka ut huvudet lite grann. Säga nej, nej eller ja, ja med huvudet. Och glöm inte andas. Vi kan ta ett djupt andetag tillsammans. Andas in genom näsan. Och släpp ut genom munnen. Försök att mjuka upp din hund. Gör det som känns bäst för dig här just nu. Dra överkroppen framåt, sätt ner knäna i mattan. Dags för andra sidan. Vänster ben går ut mot vänster. Sätt ner hälen i mattan. Andas in, höger hand går upp. Andas ut, trä armen igenom. Lägg ner axeln och höger sidan av ansiktet i mattan. Om du vill nå tårna eller stanna på mattan. För mig räcker det gott och väl med att stanna på mattan idag, känner jag. Lyssna på din kropp och gör det som känns bäst för dig. Ta några djupa andetag här. Sträck ut i benet, i ryggen och i axeln. Andas in, kom upp, placera höger hand i mattan. Vänster ben går på utsidan av höger fot. Och härifrån titta ner på vänster fot för
och för vänster höft ner mot mattan för att sträcka ut i sidan. Och andas in, ta fram foten på utsidan och lite framför av vänster hand. Kom upp på fingertopparna, andas in för bröstet, sänk ner i höfterna. Andas här. Använd varje utandning för att fördjupa stretchen lite grann. Och sätt ner hela händerna i mattan, sätt i tårna i mattan, dra upp knät. Andas in, vänster hand går upp mot taket i en stretch. Andas ut, fördjupa stretchen. Och sätt ner handen i mattan och kliv tillbaka till hunden. Andra hunden och sista hunden för dagen, i alla fall i det här passet. Gå ut hunden lite till. Ta ett djupt andetag in genom näsan. Och släpp ut genom munnen. Skönt, en gång till. Andas in. Och släpp ut. Släpp på nacken, säg ja, ja, nej, nej. Kanske ni vill ha böjda ben här. Försök att få till en rak rygg. Och gå in med händerna mot benen. Efter att man har legat och sovit en hel natt så är oftast baksidan av benen väldigt tajta. Så det kanske känns lite för hårt att sträcka ut hela benen. Så det kanske är samma sak här som i hunden. Pendla lite med hälarna ner i mattan. Kanske ha böjda ben och bara greppa tag om armbågarna och gunga från sida till sida. För att försiktigt sträcka ut baksidan av kroppen. Tappa huvudet, slappna av. Eller bara låta överkroppen hänga tungt ner mot mattan. Kanske sträcka upp benen lite grann. Gör det som känns bäst för dig. Ingen idé att ta i och sträcka ut för mycket om det inte känns bra. Vi vill ge oss själva en skön start på dagen. Väcka igång kroppen på ett skönt och skonsamt sätt. Och härifrån traska fram med händerna. Sätt ner knäna i mattan. Lägg ner fotryggarna i mattan. Och sitt tillbaka i barnet. Kom upp på händerna, korsa benen, sitt tillbaka. Lägg tillbaka händerna på knät och ta ett djupt andetag in. Och sucka ut genom munnen. Lägg händerna på hjärtat. För fokuset till hjärtat. Börja dagen med att tuna in med dig själv, lyssna inåt. Lyssna på hur du mår. Vad du behöver idag. Och tacka dig själv för att du började den här dagen, eller när du nu än yoga på dagen, med den här sekvensen för att ta hand om din kropp och dig själv. Namaste. Tack hörni, jättemysigt att ni ville yoga med mig igen. Glöm inte att kommentera vad ni vill ha för mer yoga-videos här på kanalen. Så ska jag försöka se till att fixa det inom kort. Ha en fantastisk dag. Hejdå!